Det var strax efter klockan 9 på tisdagsmorgonen när polisen i Malmö fick larm om ett knivbråk på Rosengårds centrum. Köpcenter utrymdes och spärrades av. En man uppges har blivit knivskuren och avled på platsen. Det fanns flera vittnen till händelsen så polisen bestämde sig att förhöra dem. De fick uppgifter från platsen och beslutade om husrannsakan i en lägenhet på Rosengård. 20:09 greps en person. Enligt källor till Kvällsposten ska de två männen ha varit bekanta med varandra. Ingen av dem är känd av polisen sedan tidigare.